sedan till barberaren jag gick. Och kan ni tänka er att helt ny frisyr jag fick. Han klickte, men jag tänkte att det blir nog bra till sist. Men när han slutade, då var min frisyr så hopplöst trist. Blott några millimeter av mitt långa hår var kvar. Så ni kan nog förstå att det är vid mitt hjärta skar. Jag måste säga att jag både arg och ledsen blev. Och ropa till barberaren när jag ut på gatan krev. Du är riktig klippare, du är riktig klippare, du, ja du är riktig klippare, du. Du är riktig klippare, du är riktig klippare, du, ja du är riktig klippare, du är riktig klippare, du. En kille som jag känner, han var ut och festade med mat och dryck den kvällen, många honom frestade. Men när rätt sen på natten när han kom hem, så var hans grej. Han smög sig in och plockade av sig byxor och kavaj. Han tänkte att jag säger att jag jobbat har ikväll, så kan det kanske hända att jag slipper att få skäll. Då vaknade frugan frågande, han ljög för han var rädd. Och dessa ord han hörde när han la sig i sin bädd. Du är riktig klippare, du är riktig klippare, du, ja du är riktig klippare, du. Du är riktig klippare, du är riktig klippare, du, ja du är riktig klippare, du är riktig klippare, du. En gång jag åkte tåget mellan Kiruna och Jo. Rätt ofta konduktören biljetten klippte, må ni tro. Jag ut i min returbiljett, han gjorde hål på hål. Jag tänkte på min återresa, tar han säkert på det. När några dagar senare jag åkte hem igen, det verkar på biljetten som jag åkte för länge sen. När han helt fräckt sen motade ut av mig vid station, då blev jag ilsken som ett bi och sedan tog jag ton. Du är riktig klippare, du är riktig klippare, du, ja du är riktig klippare, du. Du är riktig klippare, du är riktig klippare, du, ja du är riktig klippare, du är riktig klippare, du. Du är riktig klippare, du är riktig klippare, du, ja du är riktig klippare, du är riktig klippare, du. Du är riktig klippare, du.